Okej. Ready? Va? Sitter det fast i det? Nej, dra. Ta hem. Vad säger du? Så. Du kan ta hem er nu. Så. Åh fan vad kallt om händerna. Va?
Ta det här med er. Oj. Ja, typ så där. Yes. Fast det hänger ju. Nej. Oj, vänta. Så. Åh, vad satan kallt. Vad händer?